God morgon. Sändningen i Stockholms södra skärgård. Marinens insats har under dagen koncentrerats till vattnen. Har du sovit gott? Vi har med oss reporter Jonas Fredén nu direkt från den liten kobbe där. Vadå? Jag tänkte mer på att du sov bort hela morgonen. Jaha. Sen när brukar du ha mjölk i kaffet? Nej, just det. Morgontrött. Åh nej, du, jag måste verkligen iväg. Tar du hand om disken alltihopa? Tack, du är bäst. Hej! Men shit, har du fått bonus eller? Slagit så stort, ser jag. Ja, jo, man måste ju unna sig ibland. Sant. Men du kommer imorgon, va? Ja. Var det imorgon? Ja, du, jag och Sanna ska ha tjejmiddag. Ja, ja. Säg inte att du har glömt. Nej, jag kommer. Bra. Men du, jag måste kila. Men jag pratade med Sanna och hon sa att hon skulle plocka upp dig på vägen. Okej, asbra. Bra, vi ses imorgon. Wow. Gillar du den? Mm. Men då går jag då. Vänta, prislappen. Ja, ah, tack. 2,5? Mm. För en jävla klänning. Men älskling. Till en tjejmiddag. Älskling, kan vi ta det här sen? Alltså, men det är en jävla Nobelmiddag. Men, jag ser ju att du gillar den. Mm. Men jag måste gå nu. Vi ses. Alltså, jag blir helt galen. Vet inte. Kom igen nu, du gillar ju honom, jag märker det. Jo, men. Bra, då skålar vi på det. Jag var faktiskt med om en liknande situation själv. Han var helt hopplös. Men va? Det har jag inte berättat något om. Vad hände? Jag dumpade honom och sen
har jag inte sett tillbaka. Vadå? Det har väl alla varit med om, eller? Hon lät bara så grovt när du sa det. Ja, när hände det där? Ja, det var väl... Alltså jag kan inte komma ihåg att du har haft någon kille innan David. Nej, det var väl för att det inte var något märkvärdigt. Inget att prata om direkt. Vätan. Och hur träffades ni? Faktiskt så länge sedan att jag kommer inte ihåg. Okej. Men du, jobbintervju, hur gick det med den? Jo, men jag tror att det gick bra. De skulle höra av sig nästa vecka. Så. Ja. Gud vad spännande. Kändes det bra? Ja, vad fan har du varit? Klockan är 2. Var har jag varit? Jag var med mina vänner. Ja, Miranda sa att du gick vid 9:30. Satans jacka. Elin, svara mig. Vart har du varit? Ja, men det är väl varje människas rätt att gå ut och ta några glas ibland. Det var det att du har betett dig så konstigt de senaste veckan. Jag känner inte igen dig. Miranda sa samma sak. Kommer du ihåg vad vi lovade varandra? Att vi skulle vara öppna och inte ha några hemligheter för varandra. Allt detta tjat. Va? Allt detta tjat, det skulle inte vara så här. Elin, vänta! Men allt för att jag inte är perfekt som min syster. Martin. Hej. Det var länge sedan. Jag måste prata med dig. Får jag komma in? Ja, visst. Vad är det som har hänt? Jag får egentligen inte vara här, men jag ville berätta personligen. Det gäller Elin. Hon är död. Vi misstänker mord. Jag beklagar David. Är ni säkra? Tyvärr. Är det okej om jag ställer några frågor? Ja. Jag kontaktar hennes föräldrar och syster. Hon har ingen syster. Inte. Måste väl ha blivit något fel eller så. Än en gång, jag beklagar sorgen. Håll dig kontaktbar så hör jag av mig. Ta hand om dig. Elin! Jag trodde aldrig att jag skulle få se dig igen. Jag måste ringa Martin. Martin? De sa att de hade hittat dig död. Martin, hon lever.
David? David! Jag vill ju ha dig. Det ser ut som jag får nöja mig med dina pengar. Aj! Släpp! Jag antar att du ska ha den här. Vad heter hon? Stina.